Nu är vi inne på Pressbyrån och vi ska då till Stockholm för att gå på Rockpjärnen. Ja, men jag råkar radera videon. Det kostar ingenting. Men vi kör! Sådär, nu sitter vi på tåget. Och de sitter där. Och jag sitter här. Jag åker baklänges så jag kommer där. Men vi får köra, så häng med! Var är vi, Victoria? Jag får gärna en. Nej! Nu kör vi! Jag vet inte vem det var, men det var Victor. Victor, jag vet vem det är. Bäst avtryck under det gångna året. Tack. Nästan 1 miljon röster har kommit in och det är just det som gör det här priset så speciellt. Det finns ingen försäljningsstatistik eller hemlig jury i kulisserna, utan det är ni som har bestämt vem som ska gå hem med de här rockbjörnarna ikväll. Det är ju faktiskt så att rockbjörnen är Sveriges absolut äldsta musikpris. Och som vi såg tidigare innan så har rockbjörnen delat ut till våra absolut största artister i världen. Det är inte illa att få samma pris som till exempel Michael Jackson, David Bowie, Britney Spears eller Mariah Carey. Ja, kvällen ska ju tillägnas musik, så vi ska sluta prata nu. Ja, kvällens första artist har slagit hårt i Europa i sommar. Nu är hon här bara för er. Här kommer hon direkt från Polen. Polen. Här kommer hon direkt från Polen med sommarens stora hit Cool Me Down. Jag pratar såklart om Margaret! Jag bor i USA, vilket är därför jag får presentera årets utländska låt. Jag är väldigt
väldigt hedrad att få stå här idag. Det känns jättekul. Och någonting som har varit alltså, ännu roligare för mig är att ta alla de här nominerade artisterna till Stockholm min också. Och visa dem vår underbara huvudstad. Alltså jag hade ju Justin Bieber med mig på flyget hit. Hade med mig liksom, tappade bort honom på flygplatsen. Och nu vet jag inte vart han är. Nu är liksom clueless. De nominerade är årets utländska låt, Justin Bieber. Alla Walker Adele. Stupid, you're staying up, stupid, I'm
Fred. Och du kanske nu undrar folk så här, men varför Håkan och Fred hamnar uppe nu igen? Han det ska ju jag ska inte dela ut. Fred så jag vill inte ha jag dör. Jag ska bara passa den hela jävla. Och det är där han spårar till. Det är inte bara musikpris längre. Det kan vara det är inte Håkan som inte ens håller på med. Det låter som Håkan då. Som, alltså, som den här tröjan som jag har på mig nu. Den fick jag av en god vän som heter Plura Jonsson. Och han hade blivit tjock. Så jag, han sa du kan ta den där. Och så gick jag runt på den här tröjan några dagar. Och då vann jag årets bäst klädda man. Eller så i somras. Då var jag på landet. På morgonen så gjorde jag en sån här kaviamacka. Och den var, den där kaviamackan, den var som perfekt. Adele, stoppa. Och nu är det så här mina vänner, att det finns en rutin här då kring hela den här ceremonin. Men really nigga. Det måste komma upp någon, så jag kan inte bara. Jag kommer ju läsa här och jag antar att det kommer stå mitt namn. Så jag hyrde in en kille, han är lik. Jag skrattade. Nej, fan vad grym du är. Jag har inte sett dina grejer där på, men jag har ju sagt att jag ska gå in och titta. Skitsnygg frisyr också där. Fantastiskt. Ja, hur som helst, tack så mycket för alla besökare som var på Ullevi. Jag gråter. Vad har vi här? Där. Några stycken. Jag vet att ni där borta var där, såg er förr. Så jag tackar er så mycket. Och så tackar jag alla er till alla som har röstat på den här spelningen som årets spelning. Så. Tusen tack. Kram på er. Nästan 2 miljoner människor följer dem slaviskt. Den svenska tvillingduon har trixat sig in i hjärtan hos både följare och fotbollsfans. Och nu är de här för att prisa ännu en lagprestation. Skill Twins! Oh my god! Oh, we're there! Let's go! Hej så allihopa! Kunna se er! Precis som Skill Twins! Vad roligt att se så mycket folk som har samlats för en fin kväll som denna på årets rockdjörnen. Är det bra med er? Ja! Idag har vi fått ära att dela upp pris till årets livegrupp. Och de nominerade är... Årets livegrupp. Axel Ingrosso. Årets vinnare blir The Four. Ja! Ja! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Ja, Boys Live Group. Det är någonting vi har verkligen satsat på för dagen. Vår konserter, det är band nummer ett för oss. Globen, vi körde Globen idag, det var fett. Men framförallt vill vi tacka våra fans for us, ni är bäst. Tack så fan! Okay. So, skrik lite till nu, för nu är...
Doesn't last.
crying show. Free all the way. Cause you're the devil in disguise. And would you ever realize the consequences of your lies? Would you decide to fall in the team or make decisions? Okay, we put one guy. Yeah, but we found our way. Hey, my two. Everything we got.
fan. Hon är bra! Fett! Okej, så vi har faktiskt en ära att dela ut ett pris ikväll. Och det ligger oss väldigt nära hjärtat eftersom man älskar folk en gång. Och vi har faktiskt själva fått det en gång också. Så det är speciellt. Så, de nominerade är följande. Årets genombrott. Cherry. I'm gonna go get some more.
Jag vet
Jag ska växa mig också. Och sen ska jag lägga mig så jag avslutar vloggen nu. Hoppas ni tycker om den. Och gilla gärna. Och skriva om den och tycker jag är bättre. Och så. Så. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå. Eller video. Video eller vlogg. Ja, hejdå.